Nej, vet ni att det är bara 25 dagar till julafton? Ja, nej. Det är fantastiskt, är det? Nej. Jag har längtat så länge att man äntligen får öppet lyssna på julmusik och ha det fantastiskt hemma. Ja, det är härligt, men alltså det är... Och så har det inte kommit någon snö än. Nej. Det är riktigt tråkigt. Ja, och det är därför man inte fattar att det snart är jul. Och jag som varje år tänker, nu ska jag vara väl förberedd så jag kan njuta i allt jag gör och vara färdig i god tid. Nej, nu är det första advent. Ja, egentligen. Men sen är det ju den mysiga fyra jul. Jo, men det är mysigt, men vägen dit. Tänk inte så mycket på det. Ta lite lugnt, relaxa lite. Ja. Känn att när ni väl är på julafton sen så kommer ni känna att det här är fantastiskt. Ja, då. Jo. Men inte nu. Och hur är det med adventskalendrar? Har ni någon? Nej. Vi måste köpa en. Och vi ska öppna första luckan imorgon. Ja, imorgon är 20. Jag har inte köpt några heller. Första december. Nej, jag är ledsen, barn. Har du köpt? Nej, inte haft en tanke på det. Jag har köpt en i Spanien och sådana chokladbitar när man öppnar den. Ja, men då har du ju det gjort i alla fall. Ja. Har du redan öppnat? Nej, det räcker med att den 22 så går man och köper julklapparna. Sen är man färdig sen. Nej, jag visste att det blir jag också.